Hur känns det att vara tillbaka och spela för Gävle IF igen? Det var kul. Jag har varit borta 4 år nu och mycket är så likt, men mycket har förändrats också. Så jag tycker helhetsupplevelsen hittills är kul, roligt. Men det är skillnad att spela i alla lag. Alla tränare har sin filosofi och det är lite skillnad i träningsupplägg och allting sånt också. Så, alltså, Gävle är ju, har ju sin spelmodell som har utvecklats under tiden, men som är i grunden är densamma som sen jag var här senast. Så, ja. Skillnaden, som jag säger, det spelar ingen roll vilket lag man kommer till, så är det annorlunda än det man kommer ifrån. Hur känns det att inleda din första säsong i Allsvenskan? Det känns väldigt, det är väldigt roligt, inspirerande att få träna med de här grabbarna. Så att man utvecklar sig i varje träning. Ja, det är stor skillnad på fysiken och allt sånt där. Man känner att man måste ta i mer i varje moment. Så att man utvecklar sig enormt jämfört med när man tränar med juniorerna till exempel nu. Så att det är bara positiva saker, jag vill säga om det. Jag tycker om att göra mål och det är forwardens uppgift och det satsar jag på. Sen tycker jag att jag är ganska stark forward. Tycker om att löpa också. Så att, men det jag känner att jag skulle kunna förbättra är högerfoten till exempel. Och vara vass med båda fötterna. Så att det är väl ett viktigt moment i fotboll. Det är en väldigt bra säsong förra året. Känner du att du har etablerat dig bra i laget? Ja, absolut. Jag tycker jag har kommit in väldigt bra i laget sådär och det känns bra för tillfället. Jag tycker det har gått framåt passningsspelet, så när man får förtroende och någon som tror på en, då utvecklar du det mesta. Alltså, för självförtroende är väldigt viktigt när man spelar fotboll och jag är full av självförtroende just nu, så jag kör bara. How do you like Sweden and Gävle so far? For me, I think Gävle is a good team, yeah, because I'm enjoying myself, yeah, and everyone is supporting me, everyone is welcoming me, like I'm a part of a team, like I'm really enjoying to be here, yeah. For me, I think I'm a quick player. Yeah, I like to play all on the ground. Yeah, and also my style it's fit well to the club. Also, you see. Yeah. Hur känns stämningen och hur är det med formen i laget inför nya säsongen? Nej, stämningen tycker jag är jättebra. Formen är väl på som den ska vara. Lite nedtränad är vi den här perioden, men vi ska åka till Barcelona på måndag och slipa formen, så. Ja, efter det så ska vi nog vara fit for fight, hoppas jag. Känns bra. Vi håller på att jobba med ett par bitar spelmässigt och sådär. Och det är intressant. Så att gå i laget är väldigt, väldigt bra för tillfället. Så det ser bra ut. Slutligen då, om du skulle chansa, vilket lag tror du vinner Allsvenskan? Ja, det är Gävle IF. 100%. Ingen stress.